Den är förnuftig och lätt att fatta. Den är klar. Du själv är för hederlig för att inte förstå den. Den är bra för dig. Ta reda på vad den vill. Det dumma må kalla den dum, det smutsiga kalla den smutsig. Men den avskyr all smuts och hatar all dumhet. Förtryckarna brukar kalla den brottslig. Men vi vet bättre, för den gör slut på alla brotten. Den är ingen dårskap. Den är ett slut på all dårskap. Den är inget kaos. Den skapar ordning. Den är det enklaste som är det svåraste. Skriver en av 1900-talets absolut största författare. Du sitter och nickar så du vet vem det är. Vem är det? Majakovskij. Nej. Är det inte? Men han var också jättestor. Och Bertolt Brecht. Ja, tog, hämtade nog en hel del inspiration från Majakovskij. Ja, precis. Men det var Bertolt Brecht som skrev den här dikten som en del i hans stora drama Modern, som är gjord efter Maxim Gorkis, En mor. Den finns tonsatt också, men jag är inte så bra på att sjunga, så ni får avstå från det. Den är det enklaste som är det svåraste. Vad är det för titel på den här, tror ni? Jo, naturligtvis Kommunismens lov. I vissa upplagor kallas den för Socialismens lov. Det är inte någon större skillnad på det. Det är egentligen ingen skillnad alls. Vi kan alltid diskutera, och vi får ofta fråga om vad det är för skillnad på socialism och kommunism. Det verkar som om att det var lättare att säga jag är socialist än att säga jag är kommunist. Vad kan det bero på? Det är någonting som jag tycker vi kan diskutera. Ser du mera, vad är det som gör att folk är så rädda för begreppet kommunism, som ju ändå är, Gislaved är kommunism. Gislaveds kommun, samma ord. Gemenskap. Att göra grejer gemensamt, att äga ting gemensamt. Det var idén, det var därför det kallades för kommunism. Socialism betyder egentligen samma sak. Men det verkar vara lite lättare att kalla sig socialist. Därför det kanske verkar som inte det är förpliktigat tillräckligt mycket. Jag vet faktiskt, jag har ingen riktigt bra svar på den frågan. Det kanske någon av er har. Varför är folk så rädda för kommunismen och för oss kommunister? Jag blev intervjuad idag och då fick jag en del av den svaret. Därför det var en journalist från Sjuhärads, Radio Sjuhärad, som inte ville prata med mig om förhållandena i Borås, för det var i Borås vi var, utan hela tiden så tjatade om, ja men Stalin står med i ett partiprogram. Stalin står med i ett partiprogram. Varför har ni Stalin med? Ja, så kan vi inte snacka om Borås. Kan vi inte snacka om nu? Kan vi inte snacka om allt det som måste ändras i det här samhället? Va? Nej, varför har ni Stalin med? Är inte det väldigt dumt? Och jag sa till honom, ja, gå hem och läs på för helvete. Stalin var en pionjär. Att det sen gick åt helvete med kommunismen i Sovjetunionen, det är en helt annan sak. Och det kan vi alltid diskutera varför det blev så. Men det är inte intressant just nu. Vi lever här och nu, och fortfarande så är folk rädda för kommunismen. De skrämmer sina unga, checka upp spenaten, lilla Emma, annars så kommer den där hemska
Walter och äter upp dina öron. Jag skräms. Ungefär som man var häxad på en polypåsa. Det är intressant. Jag har mina funderingar varför det är så. Varför den borgerliga propagandan gör så stort besvär med att sprida skräckpropaganda runt oss. Men jag ska inte säga mer om den saken, utan svenska, vi har delat upp det så att Robban som är bättre på det faktiska och jag som är lite bra på det poetiska delar upp det på det sättet. Hej, välkommen. Tackar. Det finns en stol där. Ja. Ni går in i denna plats, kamrater. Vi har ursäkt att vi hade börjat. Ja, det är mitt fel. Vad sa du? Det är mitt fel att komma sig. Jo, ni vet att vi hade en akademiledamot som heter Lars Forssell. Som skrev väldigt mycket bra saker och också en del för teatern som jag själv har varit med och spelat. En massa poesi, en massa sånger, till och med Lill-Babs sjöng hans sånger. Och så skrev han poesi. 1971 gav han ut en dikt. En diktsamling som heter Oktoberdikter. Jag bara väntar på att kamraten där ska bli färdig. Jag väntar på att du får sätta igen. Jag gillar inte när folk vänder ryggen. Bra. Så. Han skrev en dikt i den här oktober. Stenås. Med lyssnandet. Han skrev en diktbok som heter Oktoberdikter. I den har han en dikt som jag ska vi få läsa upp för er nu, som heter Lenin talar till arbetarna. Lenin är ju heller inte någon särskilt populär person i borgarkretsarna. Och man kan förstå varför. Så här skriver Lars Forssell. I deras kärlek till det förflutna, den bestående ordningen, ligger hatet till förändringen innesluten. Som kvicksilvret i vetebullen, som enligt gammalt skrock stannar på vattnet över en drunknads lik. De ska grina triumfatoriskt åt våra misslyckanden. Vad var det vi sa? När det gäller revolutioner kommer de aldrig ihåg hur det var innan. Bryter koloran ut ska de skylla den på Marx och glädjas åt gravarna. Med feta pekfingrar ska de följa avståndet mellan revolutionens dröm och verkligheten. Rättvisan har en lång väg att gå på tundran. Men låt dem grina. Dröm era drömmar. I drömmarna börjar allt vårt ansvar. Har ni sett smeden sko en häst med hammarslag som klingar till på sömmens huvud så att det mjuka köttet inte skadas innanför hovens pansar? Kunskap bor i hans hand som rymden i astronomens huvud. Följ det där in att ropa, ge mig hammaren, det där gör jag bättre. Ge mig vattenpasset och tumstocken, plogen och mursleven, trålen, tryckborren, skrivmaskinen, jag kan bättre. Nätet skulle trassla sig, huset blev snett och vind, allt skulle gå åt helvete. Går borrspetsen av eller bryter du udden av orden som skrevs på det förtrycktas uppdrag, får du betala priset.
En kunskap förenar de flesta av oss. En annan skiljer. Och båda inger stolthet. Yrkets och människans. Att handens arbete är mindre värt än huvudets är inte handens dårskap. Den tanken måste uppstå i ett huvud. Kom varvsarbetare, kom snickare, kom murare och svarvare, kom alla jordens sjömän. Jag drömmer världen som ett skeppsvarv. Där vi ska bygga oss en farkost med egna händer, utan mellanhänder och redare vid sina teleprintrar. Låt deras sedlar dansa som måsar när vi seglar ut. Kom segelmakare, det börjar blåsa upp. Kom och hjälp till. Tillsammans. Tillsammans måste vi betala nederlagens pris och segerns. Men kom idag. Imorgon växer vinden och skeppet måste hålla för en storm. Kom nitare och svetsare. Kom sångare med era chantis. Vem skulle kunna bygga ett skepp som vi tillsammans? De där som står på kajen och glanar efter oss och tror att de vet bättre. Jag drömmer världen som ett skeppsvarv med framtiden på stapelbädden. Har ni en dröm vars spann håller mot verkligheten bättre och nöd och misströstan? Berätta den för oss som väntar i skuggan av vår oro, i molnskuggan, innan det blåser upp till storm. Berätta det! Imorgon kanske. Eller övermorgon stöter vi ut. Berätta fort. Vi räknar dagarna. Om också varje dag är lång som året. Eller 100 år. Man får det för det. Ursäkta, vem var författaren till det stycket? Lars Forssell. Okej. Okay. Du vet väl. Ja, ja. Ja, Sven är ju ute på en liten resa genom landet från Boden i norr till Trelleborg i söder på 2 veckor. Och vi är här första dagen på vår andra vecka. Förra veckan gjorde vi de norra delarna utav landet. Och för en gångs skull så har ju faktiskt den här turnén fått ganska mycket uppmärksamhet. Expressen skrev om det redan innan turnén hade satt igång. Och de frågade oss om vi är ute efter röster. Är det en valturné? Är vi ute efter röster? Och vi har svarat, det här är en omvänd valturné. Ja, vi är ute efter röster. Men vi är inte ute efter röstsedlar. Det är klart att det är viktigt i en stad som Gislaved. Att man också lägger sin röstsedel. Men har ni tänkt på det? Hur de faktiskt har lyckats reducera en människas röst till att bli den där lappen som man lägger i en låda vart fjärde år. Det har blivit synonymt med en människas röst. Vi vägrar acceptera en sån ordning. Vi menar att det politiska system som har blivit i Sverige är en åskådardemokrati. Där vi människor har satt sig uppe på läktaren. Där vi människor också har satt oss själva uppe på läktaren. Där vi sitter och som åskådare tittar på ett politiskt spel. Vissa, framförallt de högre upp i samhället, är ganska nöjda med det spel de ser. Nickar lite förnöjt. Många skakar på huvudet och börjar allt mer undra, vad är det som händer? Ett antal av oss har knutit näven i fickan och blir allt mer förbannad på det vi ser. Men vi sitter fortfarande kvar uppe på åskådarläktaren. Och emot detta så vill vi väcka tanken på en deltagardemokrati. Det är det vi vill se. En demokrati där folket inte är åskådare utan är deltagare. Det är själva kärnan i kommunismen.
Och vi tror nämligen att om den utvecklingen som vi har nu får fortsätta, då kommer vi se samma utveckling som vi ser i USA. Om man driver ett samhälle som ett företag, så kommer folk förr eller senare att säga, då kan vi väl lika bra sätta en affärsman att sköta rullansen. Precis som man gör i USA. Om det ändå vi bara är passiva konsumenter som betalar med vår röst för att få någonting tillbaka, då kan du lika väl driva det som ett företag. Och redan för 15 år sedan så skrev Bert Karlsson att han tyckte att man skulle göra i Sverige som i Dubai och avskaffa det politiska systemet och sätta en verkställande direktör som högsta höns. Och det är väl ingen tillfällighet att Kristdemokraterna nu har tagit till sig Bert Karlsson för att åka runt i den stundande valrörelsen. Och det enda alternativet till att fortsätta den här vägen, det är att välja den andra vägen. Det vill säga en deltagardemokrati. Och det bygger på att människors röster är mer än en lapp vart fjärde år. Och vår önskan med detta möte och med hela den här mötesturnén är att stärka den rösten. Vi hoppas på ett bra samtal här idag. Men framförallt hoppas vi att ni som är här idag ska bli stärkta att höja den rösten imorgon. Ute på arbetsplatserna, i bostadsområdena, överallt där man finns, så måste människor höja rösten. Så välkomna hit och hoppas att vi kan lyckas med denna målsättning. Jo, jag tänker, hur har det kommit sig att vi har hamnat på läktaren? Så var det inte, har det inte alltid varit. Vår arbetarrörelse startade med bildningsverksamhet. Det minns ni, det är många med grått i håret här som kommer ihåg hur det var för länge sedan. Bokklubbar, Folkets hus med cirklar och olika slag. Man samlades för demonstrationer och olika håll och kanter. Då kan man fråga sig det finns, tycker jag, någon slags passivitet just nu, precis som Robban snackar om, som har smugit sig in i arbetarklassen. Jag vägrar att tro att det är därför att vi lutar oss tillbaka och klappar oss på magen. Det är bra som det är. Vi har fått ett bättre naturligtvis på 100 år. På viss sätt. Materiellt. Lite grann. Men friheten har vi inte nått. Med att vi ska vara äga makten i samhället. Dit har vi inte nått. Dit har vi långt kvar att göra. För över 100 år sedan så satt skräddarmästare Palm in i en annons i tidningen. Ni vet vem jag snackar om det. Jag behöver inte närmare förklara vem skräddarmästare Palm var, August Palm. Han satt in en annons i någon skånsk tidning. Jag vet inte vilken, för det har jag glömt, men jag visste det någon gång. För det var just Allehand eller någon Sydsvenska Dagblad. Jag vet inte ens om den fanns då. Skitsamma. Han satt in en annons. Han hade nämligen blivit förnekad att hålla demonstration i stan. Precis som vi blev nekade att hålla möte på kommunal lokal i Borås. Så blev, och det är 100 år sedan. Det var långsamt. I alla fall så hade han blivit nekad att ha en demonstration. Så satte han in en annons där han skrev: jag, August Palm, kommer på söndag klockan 10.00 vidtaga min söndagspromenad. Jag börjar där och där, jag går dit och dit. Och så beskrev han hela sin promenadväg. Och ingenting annat punkt. Ingen kunde neka honom att promenera på söndagen. Och ingen kunde neka alla de människor som slöt upp längs promenadvägen att följa med. Och där skedde således
en demonstration som gjorde stort intryck. Och det faktum att jag kan berätta om den 100 år senare, mer än 100 år senare, bevisar den saken. Om man frågar, hur gick kommunalvägen i Malmö då? Kommer du ihåg det? Är du Malmöbo? Jag har bott där. Du har bott där. Men då kanske du kan berätta. Ja, tyvärr, jag är göteborgare. Ja, men tyvärr är jag inte insatt. Men det är ju säkert förbi Pildansparken, tror du inte det? Skitsamma. Jag kan inte berätta det. Det är inte heller viktigt. Utan han inte gick... den fanns då. Vad sa du? Jag tror inte Pildansparken fanns då. Nej, det kan hända. Baltiska... Nej, men lägg av. Så... så tänkte jag, varför är det så att vi inte har samma styrka, inte samma närvaro, jag vet inte. Också någonting vi kan diskutera här sen vi har snackat färdigt. Istället ska jag läsa en dikt av Kent Andersson. Kommer ni ihåg Kent Andersson? Diktaren, göteborgaren, poeten, kamraten. Vi var skådespelarvänner i många år. I Göteborg 1926 var det sån här världsutställning. Det var där då man började liksom planera för Liseberg och sådana ställen. Götaplatsen var ännu inte byggd utan byggdes. Ja, man höll på väl att projektera för den. Poseidon hade ännu inte kommit på sin plats. Men man gjorde däremot någonting annat. Till den här världsutställningen så skapade man någonting som man kallar Lilliputtlandet. Inte alldeles ovanligt nöjesgrej på den tiden. Då var det så att man byggde små hus, små verkstäder och bagerier och hantverksställen och så anställde man dvärgar från hela Europa. En stor mängd dvärgar som så att säga befolkade det här Lilliputtlandet. Och så gick hela den fullvuxna göteborgska borgerligheten där och titta. Vilken absurd tanke, vilken absurd idé. Men den genomfördes. Och min vän Kent, han tyckte att den var en bra bild på ett tillstånd som han tyckte fortfarande gällde i landet. Pjäsen som vi spelade hette Gropen och handlade just om utställningsåret 1926. Och så skrev alltså Kent sången om dvärgarna. Kom och skratta åt Lilliputt, le åt hans krumma små ben när han dansar före med små skutt och lockar dig in i entrén. Vi går in i Lilliputtlandet, i Lilliputtlandet där dvärgarna bor. Där står hela det fullvuxna bandet i helgdagskläder och glor på en liten smedja. Där en liten smed hamrar på en liten kedja på ett litet städ. På den lilla ässan brinner elden som gör smeden varm och den lilla svetten rinner längs hans lilla arm. Och den munterhet som råder bockar dvärgen, lite trött. Dvärgar tackar för applåder. Och den muntrighet de mött. Men isar du inte längst in i märgen? Kväver du inte ett fasans skri? När du ser människor skratta åt vargen som bara är lite mindre än vi? I plommanstop, kubbar, cylinderhattar står de och pekar på dvärgen och skrattar tills dvärgen blir ledsen och fäller en tår som bara är lite mindre än vår. Vad gråter en dvärg åt?
detsamma som du. Det vimlar av dvärgar i världen nu. Förkrympta, förhånade, olyckligt lottade står de försmådda, för små och bespottade och tittar med sorg på det lilla de fått i sina små liv. Och de gråter så smått åt det lilla, lilla fatet med sitt lilla, lilla bröd och det lilla, lilla hatet med sin stilla, lilla glöd och den lilla, lilla veden med sin lilla, lilla brand och den lilla, stilla vreden i hans knutna, lilla hand och den lilla, lilla krampen i hans lilla, lilla bröst och den stilla, lilla kampen med sin lilla, lilla röst. Men lossnade inte små flagor av färgen på huset vi målat med demokrati när du ser människor sparka på dvärgen som bara är lite mindre än vi? Vad slåss en dvärg för? Detsamma som du. Det vimlar av dvärgar i världen nu. Förkrympt av maktspråk och lagars text förvandlar han dem som hämmat hans växt. Då knyter han även och reser sig upp med stigande vrede och växande kropp. O, ni som växer er höga som bergen, där himlen är klar, blå, sikten är fri. Fruktar ni inte den framtid då dvärgen växer sig hundrafalt större än ni? Sven nämnde ordet bildning. Och det är ju något som inte diskuteras särskilt mycket idag. Det pratas mycket om utbildning. Om krisen för svensk utbildning och det PISA-resultat som sjunker och allting. Men bildning, jag har inte hört någon debatt om det på väldigt länge. En gammal rektor från ABF, han sa en gång att utbildning, det ger färdighet. Men bildning, det ger värdighet. Det är värt att tänka på. Och det finns en bildning som har funnits och varit dominerande inom arbetarklassen som är på väg att försvinna, eller i varje fall är väldigt tillbakasatt. En bildning som jag tror är en grundorsak till den värdighet man hade. Tänk på det här med, det diskuteras att man ska skapa jobb och hela det. Vad bygger hela det argumentet på? Det bygger på ett antagande att det är de där uppes förmögenheter och kapital som skapar våra jobb. Om man bara gör det bättre och bättre för de där uppe så skapas det fler jobb. När du är precis tvärtom. Det är ju vårat arbete som skapar deras förmögenheter och kapital. Det säger ganska mycket vilket av de perspektiven man har. När arbetare inser att det är ju vi som skapar allt. Det är vi som bär detta samhälle på våra axlar. Då går man inte och är tacksam inför att det finns någon som är beredd att köpa ens arbetskraft. Detsamma tycker jag gäller boende. Där det i princip är så att vi ska vara tacksamma för att någon låter oss bo, om man nu som jag är en hyresgäst. Och jag hade faktiskt en liten dust med min hyresvärd för några år sedan. Det var en vinter när det var väldigt kallt och då höjde han hyran och sen var det väldigt milt vintern efter. Så jag ringde upp honom och sa, nu får du allt sänka hyran. Någon logik får du vara i det. Om det är kallt så kan du höja, men är det varmt så får du minst han sänka. Det gick han ju inte med. Och så vet du det? Vad det står i deklarationen om mänskliga rättigheter? Det står inte där att en mänsklig rättighet är att tjäna pengar på en annan människas boende. Det är inte det som står. Det står att jag har rätt till boende. Att varje människa har rätt till boende. Så du ska vara tacksam så länge du kan tjäna pengar på min mänskliga rättighet. Han gick inte med på en
sänkt hyra, men i vilket fall så är det ett perspektivförskjutning där vi måste sluta vara tacksamma. Ett annat sånt ord som har med bildningen att göra, som jag tycker håller på att tappa sitt innehåll, eller rättare sagt ersätta det innehåll som arbetarrörelsen fyllde det med något annat, det är begreppet solidaritet, som sakta men säkert håller på att ersättas av något sånt här kristen välgörenhets innebörd. Att vi ska vara toleranta med andra människor. Och jag kan säga att jag hatar tolerans. Solidaritet har inget med tolerans att göra. Tänk er själv om ni kommer hem till den som ni lever ihop med och den säger: ja, jag tolererar dig. Hur uppfattar ni det? Alltså tolerans, det är fortfarande, det är inte motsatsen till intolerans. Tolerans, det är fortfarande att du ser någon som i grunden annorlunda. När vi pratar om att vi ska ta hand om de svaga, om dessa stackare, om de det är synd om. Men jag har aldrig hört någon som har sträckt upp handen och sagt: det är jag som är den där svaga. Utan den svaga, det är någon annan. Någon som inte är som vi. Och det farliga med den toleransen, det är att den sakta men säkert, precis som det vi ser händer i Sverige, också kan slå över i intolerans. Det är fortfarande någon som i grunden är annorlunda än du själv. Toleransen, då klappar man den på huvudet. Intoleransen, då är man en örfri. Men solidaritet, det bottnar i respekt. Jag pratade med en rallare ner från södra Sverige som precis hade varit över i England och i London och träffat fackföreningen vid Londons tunnelbana, som berättade för mig en historia om vad solidaritet egentligen handlar om. Då är det så i Londons tunnelbana, precis som det är i stora delar av samhället, att man har lagt ut verksamheten på någon underentreprenör som har lagt det på en annan underentreprenör som har lagt det på en tredje underentreprenör. Och här hamnade städverksamheten på någon sån där underleverantörs som hade anställt kvinnor framförallt och papperslösa och även en del nyanlända, men framförallt papperslösa kvinnor. Och de jobbade under slavliknande förhållanden. Då gick fackföreningen och pratade med de här kvinnorna och de sa: vi kan inte säga någonting. Öppnar jag munnen, protesterar jag, så är inte bara så att jag förlorar jobbet, jag kickas också ut ur landet. Det är omöjligt, vi kan inte göra något. Och i Sverige så tror jag att fackföreningarna hade sagt att ja, då får vi ta det här via en central förhandling och så får vi komma med någon etikdeklaration parterna emellan för att vi ska förbinda oss att sånt här är emot den svenska modellen, och sen hade det bara fått fortsätta ändå. Men så gjorde man inte i London, utan där tänkte fackföreningen: okej, här finns faktiskt arbetare som inte kan kämpa för sig själva. Men det finns ju andra arbetare som kan kämpa. De som kör tågen, de som sköter växlarna, de har fortfarande en ställning där de kan kämpa. Så man gick dit och pratade med dem. Och först om städarnas situation. Och först fick man svaret från många att vad fan, de är bara här för att ta våra jobb. Hur svårt är det att städa jämfört med att köra ett tåg? Det är väl skitsamma hur de har det. Samma tugg som man hör på många svenska arbetsplatser också. Och i ett års tid fick man agitera och diskutera, arbeta emellan, för att få alla att fatta att om man öppnar avgrunden under dig, så öppnar man också avgrunden under mig. Jag kanske är några pinnhål upp, men lika fullt så är avgrunden där under mig. Och enda sättet att motverka det, det är genom att hålla ihop. Det är solidaritet. Det är en fråga om kamp. Inte medömkan. Och efter ett år hade man fått den poletten att trilla ner. Och då varslar man om total strejk i Londons tunnelbana och sa: vi stänger ner hela skiten. 10 miljoner stad, ingen fungerande kollektivtrafik. Och direkt så la sig kapitalisterna och ja, man såg till att man fick bättre arbetsförhållanden. Det är det solidariteten handlar om. Och det är när vi inser de här två sakerna, det är vi som bygger samhället.
Och om vi håller ihop så kan vi göra nästan vad som helst. Den bildningen, då kommer det bli annorlunda i det här landet. Du glömde att säga det som jag tycker är så väldigt roligt. Robban snackar utan manus, ibland glömmer han någonting som är bra sagt. Du brukar säga att vårt bästa vapen i kampen, det är Robban. Om vi sätter oss på den, då blir det ingenting gjort. Då vinner vi. Det var strejkledaren herr Isaksson som sa, arbetarklassens bästa vapen är rumpan. Det är bara att sätta sig ner, så stannar man hela skit. Kan man fråga sig hur utvecklingen har gått? Varför har det gått så här? Min vän Kent skrev en gång en grej som hade titeln Man vänjer sig, man tänjer sig. Jag tror att det ligger något i det. Att förändringen sker så långsamt och gradvis. Och vår motståndare hjälper till att det inte ska synas. Vi har en välorganiserad motståndare, mina vänner. Och de vet lite grann hur de ska manövrera med oss. Man vänjer sig, man tänjer sig. Förhållandena växter och växlar väldigt långsamt. Och man märker inte plötsligt att det har vad som har hänt. Va? Stig Sjödin heter en arbetardiktare som har på en grej, en dikt beskrivit en variant av det som vi snackar om. Då skriver han så här. Det finns språkforskare som utrett att den som i egenskap av förtroendevald förhandlare tillägnar sig det juridiska avtalsspråkets terminologier för att kunna föra sina kamraters talan omärkligt övertar detta språks värderingar. Det tar tid, men plötsligt syns sveket. Jag läser partiprogrammet. Långa stycken består av tekniska beskrivningar om hur den demokratiska socialismen ska förverkligas och hur medlen ser ut. Det är så långa och snåriga att en docent i filologi kan försvinna in i dem för tid och evighet. Moral kan inte förvandlas till teknik. Då börjar sveket, skriver Stig Sjödin. Och jag tycker han har rätt i det. Och jag tycker framförallt han har rätt i en sak. Det är när han drar in begreppet moral i vårt samtal. Därför att någonstans så handlar solidaritet om moral. Socialismen bygger på sätt och vis på moral. Utan att vara moralistisk, enligt min uppfattning, så kan en socialist inte ljuga. I samma ögonblick en socialist eller en socialistisk regim börjar ljuga, så tar socialismen slut. Socialismen bygger på sanning, att vi ser förhållanden som de är och är sanna mot varandra, för annars kan vi aldrig lita på varandra. Socialismen får inte ljuga, för då tar den slut. Våra motståndare har det precis tvärtom. De måste ljuga. De måste hela tiden försköna sanningen och ljuga om de åtgärder de tar till för att maximera sina vinster. Om en kapitalist, en borgare, storägare, plötsligt börjar tala sanning, då rasar ju hela deras jävla bygge med en gång, va? Det vet vi ju. Det vet vi. Det kan ibland vara svårt att avslöja deras lögner.
men ofta avslöjar de sig själva. Det här med moral intresserar mig. Vår solidaritet måste sträcka sig längre än längre än vårt egna lands gränser. Och detta tror jag vi alla är överens om. Vi har inte alltid så jävla lätt att göra det. Ibland gör vi det. Men oftast så den solidaritet som man kräver utav oss, det är ju mer som den där välgörenheten som Robban snackar om och tycker sig illa om. Och jag tycker heller inte det är bra om den. Alltså insamlingar än hit än dit. Ja, vi måste väl hjälpa till, men det är ju välgörenhet. Det är inte solidaritet. Och ändå måste vi titta på vår omvärld. Här är en bild som jag har lagt in i min bok som jag skrev för några år sedan, som heter Pojke med pilbåge. Tankar och eftertankar i ord och bild. Det är kanske några av er som känner igen den där bilden. Bilden är ju alltså en rasad, en fabriksbyggnad i Bangladesh. Vi ser helst bilderna. Jag blev så förtvivlad när jag läste om det här. Och jag blev ännu mer förtvivlad när jag läste några dagar senare. Och då så skrev jag så här i den här boken. Jag kallar den här lilla betraktelsen för arbetarmod. De första rapporterna den 25 april 2013 talar om över 100 döda och hundratals skadade. 3 veckor senare har dödstalet stigit till över 1000 människor. Dagens Nyheter skriver då veckan senare, alltså, då skriver de en artikel om olyckan på sidan 18. När den hände var det en liten artikel på första sidan. Men nu har den, när det var 1000 arbetare som har gått ut, så har den förflyttats till sidan 18. Första sidan har reserverats för sensationella nyheter om bland annat spöken som misshandlas på Gröna Lund i Stockholm, åldersgräns för lärare och mobilens användning vid bankärenden. Om detta kan ni veta är alldeles sant. Jag har gått i läggen och sett vad de skrev på första sidan den dagen som man fick veta att det var 1000 arbetare. Över 1000 som hade dött. Min reflektion över detta är följande. Jag blir fortfarande förbannad när jag tänker på det, så jag måste lugna ner. Bangladesh ligger så väldigt långt där borta. Människorna där är så väldigt många. Så här på håll ser de så väldigt små och lika ut. Nästan som myror som vi brukade pissa på när jag var pojke och inte begrep bättre. Men de som skickar in arbetare in i rasfärdiga fabriker är väl inga pojkar. Och ändå pissar de på varelser av kött och blod. Men det är förstås. Blodet brukar snart ta slut när betongen faller ner och krossar skallarna på myrorna. Då kan man väl få lov att pissa. Ingen bryr sig väl. Ingen anstränger väl sig att förstå en myra som blir pissad på. Ingen anstränger sig väl att fatta att alla de som tittar på och prasslar med sina feta sedlar i öronen på de som pissar. I öronen på de som tvingat 1000 arbetare i döden. Alla de som gör affärer
med såna svin, mördare, kräk, huggormars avföda, slämmiga mögor, kackelacker, alla de som gör affärer med sådant apskum är lika skyldiga som dessa. Vad sa du? Ska du inte ta en till? Nej. Jo, för fan! Tack. Tack. Jag har en grej till som just handlar om den internationella solidariteten. Och som jag tycker att vi aldrig får glömma. Om vi själv vill ha hjälp någonstans ifrån, vilket vi kommer att kunna behöva, så ska vi själv. Jag har skrivit en annan liten grej som heter Just nu. Jag behöver inte någon närmare presentation, jag presenterar sig själv. Just nu, i detta ögonblick, vandrar en kvinna med bara fötter den halva milen mellan sin hydda och Rädda Barnens vattentank. Källan, som hon annars gick till, ägs nu av något flitigt oljebolag från något snöigt land långt upp i norr. Och hon gör det nu. Alltså hon vandrar nu. Medan ni sitter där ni har rätt att sitta. Och jag sitter och skriver mina ord. Just nu, i detta ögonblick, stryker hon en droppe svett ur pannan och vandrar vidare i torkan. I samma ögonblick trycker någon på knappen och missilen far iväg och dödar några ungdomar på väg till skolan som ligger inbäddad mellan klipporna. Far iväg och dödar i ett krig utan lagar och krigsförklaring. Och medan röken från krevaden skingras står en liten grupp på 4 människor alldeles stilla och observerar att inga fåglar längre svävar över Fukushima. De står där tysta, ty inget finns att säga mer emellan dem som just nu observerar att inga fåglar längre svävar över Fukushima, inte ens en kråka eller sparv. Och hon som vandrar, de som sprängs och de som observerar, vet inte om att just i detta ögonblick sitter långt i fjärran en person och skriver ord och några andra läppjar på sitt te och läser berättelsen om de som vandrar, sprängs och observerar. Därav följer ni människor att ska det bli någon ändring för alla dessa som jag här vill uppmärksamma, så är det vi som har fått klart för oss hur vi står till på skilda håll på detta stackars sönderbrutna klot. Då är det vi som måste åstadkomma den. Till så lyder lagen. Den som har förstått att någonting är fel har också skyldighet att ändra på det. Ja. Jag pratade med en kille från Storbritannien strax efter invasionen av Irak. Och han berättade för mig att många i Storbritannien tänkte ungefär så här, att USA, att de är i Irak för oljan, absolut, det är klart. Men vi britter, för Storbritannien var ju med i invasionen, vi är ju inte där, vi är ju en europeisk fin makt, vi är ju här för demokrati, vi är där för mänskliga rättigheter. USA kan man genomskåda, men vi själva, vi har högre och finare mål. Och jag tänkte att jag tror svenskar är ännu värre. Vi skulle nog kunna säga, till och med en moderat skulle kunna erkänna att det är klart att George W. Bush var där för oljan. Kanske inte Obama, han är lite snällare så. Storbritannien, det vet vi ju, ett gammalt kolonialvälde som har styrt och härskat över hela jorden. Så de kan man inte riktigt lita på, men vi svenskar.
Vi är ju en humanitär stormakt. Vi EU har ju en feministisk utrikespolitik. Vi är ju i Afghanistan för att flickor ska få gå i skolan. Det är ju av sådana höga, fina mål som vi. Det är det som styr vår utrikespolitik. Och så kom den här nyheten här veckan med Etiopien. Läste ni den? Om att Hennes & Mauritz suger ut arbetare för 2 kronor i timmen i Etiopien. Och inte nog med det, utan vi använder skattepengar, biståndspengar, till att bygga ytterligare fabriker i Etiopien. Det är väl uppenbarligen så lönsamt att de behöver fler fabriker. Och de där familjen Persson, ägarna till Hennes & Mauritz, de hyllas ju ofta som några hjältar. Då tänker jag att krävs inte direkt något geni för att räkna ut att om man suger ut arbetare för 2 kronor i timmen på ett ställe för att sedan sälja de kläder som de här arbetarna tillverkar på en marknad där folk har högre inkomster, så uppstår ett jätteavans emellan. Som har inneburit att pappa Persson har samlat på sig en förmögenhet på 160 miljarder kronor. Och trots det så anser han sig inte ha råd att betala ens för de egna fabrikerna, utan det ska vara skattepengar betala. Och det är ju så det har gått till. Man la ner textilindustrin här i Sverige, precis som man har lagt ner gummifabriken här i Gislaved, och på många håll i landet har man avindustrialiserat landet. Flyttat tillverkningen utomlands. Textilindustrin flyttar man först till fascismens Portugal, för där var ju låga löner. När fascismen störtades och lönerna började stiga när arbetarrörelsen kämpade, då flyttar man bort till Asien. Nu har väl lönerna börjat stiga så pass mycket i Kina att man flyttade vidare till Bangladesh till exempel. Men uppenbarligen då också till Etiopien, där man inte behöver betala mer än 2 kronor i timmen. Och samma har ju alla de svenska storföretagen gjort. De som kunde växa till sig under folkhemmets beskydd klev sen ut och blev globala aktörer. 2/3 av deras vinster kommer idag från produktion som ligger runt om på jordklotet. 2/3. Och det är ju det här som ligger bakom att man först vill ansluta oss till EU och nu jobbar på att ansluta oss till NATO. Man inser att vi är en ekonomiskt jättestarkt land, men politiskt och militärt är vi en lilleputt. Och ska familjen Persson och Wallenberg och de andra kunna skydda de här 2/3 av sina profiter som kommer från runt om i världen, så krävs det att ett militärt beskydd. Framförallt nu när man inser att okej, kineserna börjar växa till sig, ryssarna börjar växa till sig. Man vet inte om den här relativt fredliga ordning som har gällt sen Sovjetunionens sammanbrott kommer gälla framöver. Och då behöver man militära muskler, och därför behöver man något. Därför behövde man åka till Afghanistan för att visa sig lojal med det här imperiet, med NATO. Därför behövde man vara i Libyen och visa upp sina JAS-plan för att kunna sälja dem, men också framförallt för att visa sig lojal inför den militärmakt som ska skydda profiterna. Och man får aldrig glömma det. Vi är inte ett dyft bättre än amerikanare, alltså våra imperialister är inte ett dyft bättre än de i USA eller de i Storbritannien. Och jag tror att vi måste tänka extra mycket på detta, för att vi svenskar är nästan mer lurade än många andra. Nu får Erik Andersson inte svara på den här frågan, men jag kan ställa frågan till er andra. Låt oss ta Turkmenistan. Är det någon här som vet vad presidenten i Turkmenistan heter? Nej. Är det någon som vet hur det är ställt med hbtq-rättigheter i Turkmenistan? Någon som vet hur stor andel av flickorna får gå i skolan i Turkmenistan? Hur är det med fackliga rättigheter i Turkmenistan? Ingen vet. Ingen bryr sig. För Peter Wolodarski har ännu inte börjat skriva ledare om situationen i Turkmenistan. Men i det läget som Turkmenistan på något sätt hamnar i centrum för de här kraftmätningarna som är,
så lovar jag er att inom bara några månader kommer varenda en här inne veta hur det är ställt i Turkmenistan. Inte för att det har blivit värre, utan just för att det är de intressena som styr. Man behöver klä in en politik för att vinna i varje fall acceptans inom den egna befolkningen. Och den propagandan är väldigt effektiv. Men i grund och botten så handlar det om att familjen Persson har 160 miljarder anledningar till att skydda de profiter som strömmar in från hela världen. Och det där med feministisk utrikespolitik, eller vad det nu kallas, det är bara att sälja in till den egna befolkningen. Väldigt bra. Jag tänkte på att feministisk utrikespolitik är som kosmetika. Den är till för att dölja skavankerna. Ja, det var bara någonting som slog mig. Jag började med att prata om problemet med kommunismen och att vara kommunist. Jag har inte haft så mycket problem med det. Jag har varit med i partiet 50 år och jag har väl fått höra en del skit och sådär, men i stort sett så har man gått lite, jag har ju märkt när man gått lite omvägen, men det har väl att göra med att man är skådespelare och på något sätt anses som någon slags clown. Jag menar, narrarna förr i världen fick ju vara hur de ville i hovarna, va. Ja, och så hade man en gång om året så hade man karnevaler och då fick narrarna hålla på och till och med skälla på överheten, den kyrkliga överheten. Alltså. Men det var en dag om året då visste överheten att vi måste låta vrede och sånt pysa ut. Man måste få lov att skoja med de som de 364 andra dagarna förtrycker människor. Att vara kommunist, att vara socialist, att vara arbetarkämpe idag kräver enligt min uppfattning att man vågar räta på ryggen och stå för det. Vi har i vårt parti har vi ibland varit lite för blyga, lite som om vi inte riktigt stod för vad det vi tyckte. Jag tror vi alla gör det, men att man någonstans har någon liten skamkänsla som jag kan lägga märke till ibland. Va? Jag tror inte folk tänker på det själva, men det är som att, ja, förlåt att jag säger, men jag är faktiskt kommunist. Nej, vi måste räta på ryggarna och vara stolta, tycker jag. Jag har en, jag ska be att avsluta min del av den här kvällen med en replik ur en pjäs som jag spelade för 20 år sedan nu. Jesus, vad tiden var. 22 år sedan, 1986, på Stockholms stadsteater, så spelade jag min önskeroll. Den hette Cyrano de Bergerac. 32 år sedan. Är det 32 år sedan? Jo, det är sant, va? Men jag är så jävla gammal så han var bra i matte en gång i tiden. Jag var för 32 år sedan. Det är en soldat som heter Cyrano de Bergerac. Han fanns i verkligheten. I distriktet Bergerac finns det en plats som också heter Bergerac. Står han staty på torget med sin långa, stora näsa. För det var ju det som var grejen. Gérard Depardieu har gjort honom på film en gång, va. Men han hade ju näsan gratis nästan. När jag gjorde rollen fick jag göra min egen näsa, men det är en annan historia. Den där Cyrano de Bergerac har alltså en jättenäsa och anser sig vara så ful att han inte kan bli älskad av någon kvinna. Hans tanke om kvinnokönet är alltså något förlegare, om jag säger så, man kanske var väldigt vanlig på den tiden. Nu vet vi ju män
mycket bättre att det är inte utseende som gör att vi kan få en kvinna att älska oss, inte sant? Nej, inte det. I alla fall, han känner sig väldigt underlägsen för att han tycker att han är så ful. Men han har en stor kärlek. Nämligen hans vackra kusin Roxanne. Som är en slags juvel i den parisiska societeten. Cyrano var för övrigt inte bara en soldat, fäktare, han var Frankrikes främsta fäktare. Utan han var också poet. Och han skrev en bok om en resa till månen. Man kan nog låna den på biblioteket i Gislaved. Finns det kvar? Finns det någon bibliotek i Gislaved? Ja, det gör det. Och på andra ställen försvinner de då och då. Men det var väldigt trevligt. Det ligger väl här i huset förstås. Där ligger man alltså. Skitsamma. Gå till biblioteket och låna sedan Roddy Bergeracs En resa till månen. Det är en bra bok. Nu är han ju förtvivlad för att han älskar denna Roxanne. Men kan inte tänka sig att han kan få hennes kärlek tillbaka. Så plötsligt en dag så får han en biljett tillskickad sig från Roxanne. På den biljetten står det: kära kusin, jag skulle väldigt gärna vilja träffa dig på konditoriet. Si och så, jag glömde vad det heter, men det ligger alldeles nära. Kommer dit från Sens i Paris. Vill du komma dit? Jag måste få prata med dig. Och sedan Odeberg hade till sig trasorna. Det kanske ändå är möjligt att hon tycker om mig lite grann. Så han går dit och är som en skolpojke. Och när han ska möta Roxanne så kommer Roxanne dit. En fantastisk scen. Edmond Rostand heter författaren. Ja, och så säger hon till honom: kära Cyrano, jag har ett problem som kanske du skulle kunna hjälpa mig. Och hennes ton är så smeksam så han blir ännu mer stirrig. Men det är så här, förstår du, att i ditt kompani har du just nu fått en ung löjtnant som heter Christian. Och han är så vacker och jag älskar honom så mycket. Kan inte du som är hans kapten lova mig att nu när ni ska ut i kriget hålla en skyddande hand över honom? Säger denna Roxanne, som är fullständigt ovetande om den kärlek som den bultande kärlek som Cyrano har för henne. Man kan förstå om Cyrano blir förtvivlad. Han visar i för sin tid och han säger: visst, självklart. Men när hon har gått så fylls han av vrede. Han är i gräl med en annan person och skäller ut vederbörande, ber den dra åt helvete. Och så säger hans gode vän till honom: men Cyrano, du går för långt. Och Cyrano svarar: som föredöme måste man, det tror jag faktiskt, gå för långt ibland. Och förresten, hur ska jag bete mig? Ska jag skaffa en mecenat? En skyddspatron? Bli klängväxt? Slingra mig och slicka barken? Istället för att ta mig upp från marken med egen kraft? Krypa som en kujon? Nej tack. Skriva devota hyllningsdikter till rika svin? Klä upp mig som en narr? Och så går det igen hos någon minister som nådigt överser med mina brister. Nej tack. Odla kontakter, nöta mina knän och ständigt tänka på att le mot rätt personer och armbåga mig fram till bättre positioner och bli ett värdat fä bland andra fä. Nej tack. Eller betala till förlaget för att få bli tryckt. Fila i evighet på någon sonett som ger odödlighet. Istället för att skriva 100 till. Bli påve bland de bleka halvpoeter som häckar på kaféerna. Esteter och impotenta kritiker. Nej tack. Så fort man ser en tidning fråga sig med hopp och ängslan: står det något om mig? Nej tack. Att aldrig våga det man vill.
för att man inte vet om andra vill det. Och ständigt undra hur man ska få till det. Beräkna, grubbla, ängslas och planera och gradvis mögla fast i ett system där inget levande kan andas mera. Göra visiter hellre än poem. Nej tack, nej tack, nej tack! Men att en gång få säga ärligt, det var hit jag nådde. Inte en strof, inte en versrad jag förrådde, om också lyckan blundade ibland. För jag har aldrig sökt att sträva högre än dit jag kunde nå på egen hand. Då säger den gode vännen till honom, ja, visst, låt gå för det. Men varför måste du slåss på egen hand mot alla som du känner vid då? Som tycker om dig, tänk på oss. Tack! Jag har sett er le mot era vänner med mun som liknar arslet på en höna. Och hon le när de vänder ryggen till. Jag ser det sanna hellre än det sköna. Och så fort de slutat hälsa på mig ropar jag glad. Så där, en ovän till! Vi ska alldeles snart sluta, men jag tror det här Sven är inne på här på slutet är jävligt viktigt. För det finns en sån där grej som högern, de är som sagt välorganiserade och de har gått in och de har snott våra saker. Det är egentligen vi som är för de starka, självständiga individerna. Det vet vi alla som kommunister, socialister och annat. Det är vi som står upp på jobben som den jävla, ingen jävel ska sätta sig på mig. Det är vi som ofta är de mest fria i tanken och allting. Och ändå har de lyckats måla upp en bild av att vi skulle vara för att människor ska klä sig i säck och aska och hasa fram i led efter varandra och bara tänka samma tankar som alla andra. Jag tror där måste vi återta detta. Vi är ju de riktiga individualisterna. Det är ju vi som verkligen värnar om den enskilde människan. För jag brukar ibland förklara så här när jag får frågan varför jag är kommunist. Så säger jag så här, vad är oddsen att just du finns? Vad är oddsen att just du finns eller att just jag finns? Har ni tänkt på det någon gång? Att det har krävts en obruten kedja av liv i över 3 miljarder år. Där den arvsmassa som har blivit just jag eller du har förts vidare gång för gång för gång för gång. Ett klipp. Ett enda klipp i den här kedjan, en amöba som dog, någon mask vid något tillfälle eller något urdjur eller en trälkvinna eller någon arbetarunge som gick och drunknade eller något. Ett enda sånt klipp i den kedjan som har blivit du så skulle du inte finnas. Jag är ingen matematiker men jag kan räkna ut i alla fall att chansen att just du som individ ska finnas är 0,000 och nollar hela bort till Göteborg eller någonting. Det är så ofantligt otroligt och ändå finns vi. För mig sätter det liksom värdet på våra enskilda liv, på oss som människor. Och hur skamligt det är att vi slösar med dessa liv. Genom historien, i världen idag och även i Sverige, så alla de här som har fått den här ynnesten att leva kan man bara slösa bort med. I krig, i fattigdom, låta människor leva ovärdiga liv. För att marknaden kräver det eller för att så ska det vara eller något. Och trots att vi har kunskap om, alltså vi har en produktionsapparat som vi har byggt upp där vi kan mätta varenda människa. Så dör 20 000 barn varje dag av svältrelaterade sjukdomar. 20 000 om dagen. Som vi bara slösar bort.
Och det är det här som gör mig till kommunist. Insikten om att vi måste ansvara gemensamt, vi måste äga gemensamt, vi måste gemensamt använda den produktionsapparat som vi har byggt upp för att sluta slösa med liv, för att ge varje enskild människa möjligheten att blomma ut och bli den unika individ som just bara den här människan har möjlighet till. Och enda sättet att göra det, menar jag, är kommunismen. Och att det är vi som är de starka, det är vi som faktiskt har den här vackra visionen, den här tanken, det är vi som är de rättfärdiga. Och att vi tänker på det, att vi blir lite Cyrano de Bergerac ute i våra verkligheter. Om jag och Sven har kunnat med detta möte hjälpa till, jag hoppas vi får en bra diskussion efter, men om vi kan hjälpa till att få människor att räta på ryggarna lite, så är vi fullt nöjda med detta möte. För det är det som är tanken, att ni ska höja rösten. Så vi är jätteglada att ni har kommit hit idag. Tack.